Så enkelt är det att fixa dräkten till mitt lag. Pantheon Fredens spel är ett gladiatorlive. Men det finns såklart mycket runt omkring. Det utspelar sig kring en gladiatorarena, en utomhusscen i Hamburgsund vid ett gammalt stenbrott, så det är en fantastisk miljö. Och det här är det perfekta sättet att ta med sig den här vännen som gärna vill prova på live. Dels så är det här skämtet om att jag har inga livekläder, men klipp hål i en jutesäck. Det är en legit gear på det här livet. Och inte bara för en bonde eller en slav, utan för en vanlig medborgare. Ett grekoromanskt antikt live, där man helt enkelt kan även vara en åskådare. Du måste inte vara en aktiv. Jag försöker att få det att hända så mycket som möjligt på den här scenen. Gladiatorspel, skådespel. Just för att du ska kunna observera. Och vi har en hemsida. Vi kommer släppa anmälan någon gång nu i mitten av mars. Efter min tenta, har jag tänkt. Så att ni är jättevälkomna. Kom gärna och prata med mig efteråt här. Jag kommer stå här och vi har en Facebookgrupp som heter Live at Pantheon. Ni kan gå med där också. Tack så mycket.